man på vänsterkanten nu då, farligt läge nu då. Freja Löf, och där sitter ettan, Freja Löf. Behöver inte mer än 1 minut och 38 sekunder för att ta ledningen i den här matchen. Stavsson. Kommer man långt här, Ida Friman, ska hon göra mål nu då? Ida Friman, ja men vi ska hon göra det. Och 2-0 efter 6 minuter och 9 sekunder. Moa Friman letar ut på vänster. Freja Löf nu då, ska hon göra sitt andra matchen? Freja Löf, ja men vi ska hon göra det. Nummer 22, Freja Löf, har verkligen startat denna matchen till. Försöker man där rätt, fick med en liten genomskärare. Får han inte hela vägen och då går det fort åt andra hållet. Man kommer in här i mitten också. Kommer man hela vägen? Ja, men visst gör man det. Och där är bollen i mål. Oj, oj, oj. Moa Friman är det väl, mina damer. Kolla där. Första rusan, nummer 22, har rusat otroligt bra hittills. Hon tar inte den där på sig, men det är ett otroligt bra rus igen. Men bollen går i mål ändå. Ellen Nilsson lyckas hitta en lucka där. Och 5-0 efter 17 minuter. Högren då, över på vänster. Nu kan det hända grejer. Yta finns. Man får fram bollen där också. Kommer vi få sexan här nu då? Ja, men visst får vi sexan här. Och det är ingen mindre än Lua Nyberg som gör målet den här gången. Och 6-0 alltså efter 19,5 minut här i Sportbacken Arena. Över den på vänsterkanten mot Öhman eller Friman. När Öhman får skjuta som första skytt. Och rus igen utav Rättvik. Och gör man på halvvolley sen och sen slarvar man där och då är Linné Larsson målskytt i den här matchen. Slarvar man där som sista gubbe och då får väl Freja Löf chansen. Freja Löf gör ett äkta hattrick i den här halvleken. 8-0 efter 44 och 44. Där och tar bort den där på linjen, ja. Är närmare ett 8-1 mål på tavlan än ett 9-0 mål i alla fall. Nygg start av nykomlingarna här i andra halvlek när Löf är det som kommer i vänstervinkel och då smäller det i bortre burgaven. Hon är glödhet i rad nummer 22, Freja Löf, som gör sitt fjärde för aftonen. Man igen här, högerkanten den här gången nu då, Villa. Får man kliva in där också, kommer väldigt långt här nu då, är det Högren? Visst är det så, Agnes Högren löser det där och 10-0 har vi just nu. Och där kommer det målet, Moa Friman. Gör ett mål återigen. Nej, detta är det som inte riktigt hänger med här. Men Moa Friman alltså gör 11-0. Ska ge utvisning heller. Jag tycker han hållit en väldigt bra nivå i den här matchen. Huvuddomare Rosvall. Nej, Moa Friman kommer väldigt långt. Ska Moa Friman göra det till i matchen? Vi ska hon göra det. Moa Friman gör 12-0 för hemmalaget.